Hej, välkommen till del 6 av linjära ekvationer. Det här är den sista videon i de ordinarie videorna. Jag kanske gör fler sen som handlar om specialfall och lite coola grejer med linjära ekvationer. Men det här blir den sista för nu. Vi ska lära oss att räkna ut m-värdet för en linjär ekvation eller en linjär funktion. Jag gillar hellre att kalla dem för linjära funktioner i det här fallet. Och när vi har det så kan vi också räkna ut hela funktionsuttrycket. För då har vi k-värdet, det lärde vi oss i förra videon. Och har vi m-värdet i det så kan vi skriva hela uttrycket y lika med kx plus m. Och få ut funktionsuttrycket för den här linjen. Om vi vill ha reda på m-värdet så är det oftast en flerstegsraket. Man behöver göra några saker för att hitta det. Det är knepigare än k-värdet i regel. Det första man vill göra är att hitta k-värdet för linjen. Sen vill man hitta en punkt på linjen. Det har man oftast givet till sig. Och ibland har man lutningen given också. Så man har lutningen och en punkt. Och då går de här två första stegen väldigt fort. Sen i det generella fallet, om man räknar ut det här, det finns genvägar och grejer att hitta, men i det generella fallet så vill man sätta in k-värdet och ett x-värde och ett y-värde i den här ekvationen för räta linjer. När vi har ett värde där, ett värde där och ett värde där, då kan vi lösa ut vad m är genom att plocka ut det ur den här ekvationen och se vad det får för värde. Och det här tänkte jag att vi skulle ta ett exempel på. Fast förresten, jag ska nämna först. Ibland kan man ta en jättestor genväg förbi allt det här. Om vi har en linje där vi har en punkt som ligger på y-axeln. Där x är lika med 0 så kan vi direkt lösa ut m-värdet från funktionsvärdet här. Har du en sån punkt så gå inte genom alla de här stegen. Utan bara plocka ut m-värdet direkt därifrån. Men där är jag inte just nu. Jag vill kolla det generella fallet och då har jag ett exempel här. Som säger att y av 4 är lika med 2 och y av 7 är lika med 0. Det är så här, ett sätt att formulera två punkter på en linje. Man skulle också kunna säga att du har en linje som går igenom punkterna 7,0 och 4,2. Det betyder att x är 7, y är 0, x är 4, y är 2. När man skriver koordinater på det här viset så har man parenteser runt. Kom ihåg det, så har det mellanslag efter det här kommat. Så man ser att det inte är liksom decimaltal här. Eller om det här är en problembeskrivning så kan det vara någonting så här, det rinner ut vatten ur en hink eller någonting sånt. Efter 4 minuter så är det 2 liter kvar, efter 7 minuter så är allting slut, det kanske ett litet hål och läcker långsamt. Eller så är det bensin i tanken eller vad det nu kan vara frågan om. Och så ska man räkna ut hur mycket var det från början eller hur ser ekvationen ut som beskriver hur mycket bensin man har i tanken eller vad det kan vara frågan om. Vårt första steg är att hitta ett k-värde. Nu ska vi se. Jag har gjort en linje faktiskt som visar det här. Vi har punkterna 7, 0 och 4, 2 som vi tolkar ut på något vis från vår problembeskrivning. 7, 0, där har vi den. Och 4, 2, det är den. Så får vi en linje här och vi kan inte på något lätt sätt se vad det här är för m-värde här uppe. Om vi inte listar sånt där, men det är vi inte just nu. Från det här så kan vi räkna ut ett k-värde. K-värdet är ändringstakten, det vill säga hur mycket y ökar när x ökar ett steg. Det är en sån här kvot. I vårt fall så kan vi se att om vi går 3 steg framåt, om delta x är 3, så är delta y, ändringen i funktionsvärde, minus 2. Vi minskar 2 steg här i led. Och det betyder att k-värdet för vår linje är minus 2/3. Okej, första steget klart. Nej. Jo, första steget klart. Andra steget är att hitta en punkt och sätta in det sen i den här ekvationen. Här är alltså faktiskt steg 3 och 4. Nej, 2 och 3 på en gång. Det är kul. Vi har 2 olika punkter. Jag väljer den här som har y lika med 0 i sig. Y lika med 0, det är den. För då får man lite lättare att räkna. Jag vill ta snälla siffror. Y lika med 0 och x lika med 7. Det är en av punkterna. Sätter in det tillsammans med k-värdet i den här ekvationen. Y lika med kx plus m. Då säger den att 0, vårt y-värde 0, ska vara lika med minus 2/3. Det är k-värdet. Gånger 7, det här är gånger, fult gånger, men det är ett gånger. Gånger 7, det är vårt x-värde, plus m. Om den här ekvationen stämmer, om vi har en sån här ekvation, y lika med kx plus m. Och i något läge, när x är 7, så är y 0. Vi vet vad k-värdet är. Då finns det bara ett enda m-värde som gör att den här ekvationen fungerar. Och det kan vi ta reda på. 0 är lika med minus 2/3 gånger 7 plus m. Det betyder, om vi
bakar om den här ekvationen en del. Tar 7 gånger minus 2 tredjedelar och sånt där. Flyttar över på andra sidan eller lägger till 14 tredjedelar på båda sidorna. Så får att m är 14 tredjedelar. Eller om vi vill kan vi skriva det som 4 hela och 2 tredjedelar. Det gäller hellre den här rena bråkformen än den blandade formen. Men det är upp till var och en. Och då har vi m-värdet, banne mig. Vi har m-värdet. M är 14 tredjedelar. Då kan vi kontrollera det vi har och vi kan skriva ett snyggt svar. Vi testar med den andra punkten. Ibland kan man inte testa för man har bara en punkt eller något sånt. Eller om vi har en punkt och k-värdet, då kan vi inte testa. Har vi två punkter så kan vi faktiskt testa. Vi tar den andra punkten. X är lika med 4, y är lika med 2. Det är alltså den här punkten. Så kan vi sätta in det i vår y är lika med kx plus m. K, det är minus 2 tredjedelar, gånger x, det är 4. Plus m, det är 14 tredjedelar. Wow. Minus 2 tredjedelar gånger 4 plus 14 tredjedelar. Det här blir minus 8 tredjedelar plus 14 tredjedelar, det som står här. Det blir alltså minus 8 plus 14, det är 6 stycken tredjedelar. 6 tredjedelar är samma sak som 2. Och 2 är precis vad y är. Så y är lika med kx plus m i det här läget. Det stämmer, vi har räknat rätt. Skönt. Och så skriver vi något tydligt svar på det här beroende på en fråga efter. Kanske frågar man efter m-värdet, och säger vi m-värdet är 14 tredjedelar. Eller från början så var det, vad var det, 4 och 2 tredjedelars liter vatten i hinken. Eller bensin i tanken eller vad ni hade. Eller om de frågar efter linjens ekvation så säger vi linjens ekvation är y lika med minus 2 tredjedelar gånger x plus 14 tredjedelar på det här viset. Och här kan man bli lite förvirrad. Vi satte in ett x och ett y-värde. Varför ska vi ta tillbaka variablerna här? Jo, när vi satte in x och y-värdet här så väljer vi ett av de alla oändligt många x och y-värden som finns bara för att få ut det här m-et. Y och x är fortfarande variabler och vi använder ett visst värde, något känt värde på de variablerna för att ta reda på den här konstanten. Men den här ekvationen som beskriver linjen, här har vi fortfarande x och y som variabler som ändras, som vi kan sätta till lite vad vi vill. Här kan vi se att liksom, vi har alla möjliga x-värden här. För varje x-värde här så får vi ett visst y-värde. Så liksom, de varierar fortfarande, men vi väljer ett av de här x- och y-värdena för att få ut vårt m-värde. Bara tillfället just då. Sen går vi tillbaka till att ha dem varierande igen. Okej, okay. Och det var det. Det här var ju sista videon. Det känns lite tråkigt nästan så här. Men det finns säkert fler uppgifter att räkna i boken. Man kan jobba med det här och sånt där. Och vem vet, kanske kommer en video till framöver. Det var allt för den här gången. Vi ses framöver. Hej då!